körde om dem alltså. Ja. Vad, hur gick det till? De hade lite problem med spåret. Ja. De inte tajmat det hela. De körde för långt. De körde för kort. För kort? Nej. Ja, med er bakom sig så gäller det att då är det panik alltså. Extremt! Ja, vinden ökade också. Det kommer tryck.